Välkomna till Sagan om Isfolket-podden, avsnitt 14, den sista riddaren. Jag heter Dan och med mig har jag Anna. Hej Anna! Hej Dan! Hej! Vet du vad vi har? Nej, vadå? Vi har iTunes-recensioner! Ännu fler! Ja! Vi har fått 3 stycken sedan förra avsnittet. Oh, berätta, vad säger de? Jag hoppas att jag inte dubbelläser någon, men jag tror att det är sedan förra avsnittet. Den första är från Pixboxy, som säger: jag älskar den här podden, den är freaking awesome! Den enda nackdelen är att ljudet svajar lite ibland. Och varför varannan vecka? Det är veckans höjdpunkt. Och 5 stjärnor! Woo! Sen har vi Nolau. Jättekul att återbliva böckerna och forumet som jag var en aktiv del av för närmare 10 år sedan. Tycker att det blir bättre och bättre för varje avsnitt. Önskar att ljudkvaliteten kunde vara lite bättre ibland. Framförallt när Anna pratar. Ibland är det lite svårt att höra vad hon säger. Ja. Jag kan, vad sa du? Ha. Nej. Men från förra avsnittet, nummer 13, så ansträngde vi oss verkligen. Eller jag ansträngde mig jättemycket för att ljudet skulle bli bra när jag klippte. Så jag hoppas att nummer 13 och förhoppningsvis det här avsnittet också är ljudet bra på. Men ni som tycker det är problem med ljudet, ni får jättegärna säga vilket avsnitt ni lyssnat på, så jag vet om det är ett tidigt avsnitt eller om det är något av avsnitten från nummer 13 och framåt. För om det är från nummer 13 och framåt så kan jag fortfarande fixa till det. De tidigare avsnitten så vet jag med mig att där var det problem med ljudet. All right. Vi har en till. Det var 4 stjärnor där från Ola. Sen har vi Isfolket som har skrivit: jag älskar podden. Bara det jag lyssnar på hittills så låter det inte så bra när Anna pratar jämfört med Dan. Damn it. 5 stjärnor ändå. 5 stjärnor ändå, det är bra. Och igen, jag önskar att du vet att vilket avsnitt det var som du lyssnade på i Isfolket, så att jag vet hur ljudet var där. Vi har också kommit upp i över 100 likes på Facebook. Ja. Woho! Och då gjorde jag en liten könsfördelningsanalys, för det kan man se på Facebook och även på YouTube. Så att jag har listat ut att vi har 90% kvinnor och 9% män på Facebook. Oj. Så någon av våra lyssnare har inte ett kön, vilket är okej. Det är helt okej. Men det är inte så överraskande i och med att vi vet att kvinnor är den största målgruppen som läser Isfolket. Ja, Margit har envis hävdat att det är en mycket, mycket jämnare fördelning mellan läsarna. Men jag misstänker att det är en snedare könsfördelning mellan fanatikerna. Och det är de som gillar oss. Det är helt sant. Jag tittade på YouTube också. Där har vi 72% kvinnor. Oj! Och 28% män faktiskt. Där blev det 100%. Oj, spännande. Vilken skillnad. Det kan dock bero på att jag har smyckat in en av mina egna böcker på YouTube, och jag har nog inte 90% kvinnor som läser mina böcker. Jag läser dina böcker. Ja, det, tack för det. Ja, så nej, det kan ni kolla på vår YouTube-kanal, Margit Sandemo SE. Där finns min bok Ljusets vandrare, som är del 2 i en trilogi. Grattis! Woo! Del 1 finns att köpa på neogames.se. Ja, nu ska vi prata om den sista riddaren, bok 14 i Isfolket. Ja! Åh! Jag var så pepp på den här boken. Inte lika pepp som du var på bok nummer 13, men väldigt pepp, för att jag började läsa och insåg att det här är en av de böckerna jag läst allra mest. Jaha, hur kommer det sig? Jag vet faktiskt inte. Jag tror att det är för att det är Tristan, det är lite deckarhistoria, och det är en av de första böckerna jag köpte också. Så att den har liksom blivit rätt, den har varit rätt flitigt läst. Och den här boken står sig rätt bra för sig själv. Ja, det får jag lov att säga. Den känns som att den följer samma formel som böcker vi har sett tidigare. Att det är en fristående historia som löses genom att isfolket dyker upp. Precis. Och den börjar med megamisär. Gud, ja. Åh. Jag måste bara ställa upp det här. I den här boken så har vi 2 stycken plotter. Vi har plott nummer 1 som handlar om väktarna av den rätta tronen. / mossmännen. Och vi har plott nummer 2 som är försvinnen Hildegard och Marina, och allting är bara misär och djävulskap. Så är det. Och det som knyter ihop den här, de här 2 plotterna är... Tristan! Ja! Paladin! Åh, Tristan. Och jag tror det är därför det är en av mina så här mest lästa böcker. För Tristan är så jävla fin. Jo, han är ju verkligen den sorgliga riddaren. Ja.
Och han får ta jättemycket plats i boken utan att det blir för mycket. Och jag tycker väldigt mycket om honom. Sen är jag väldigt svag för paladinmännen överlag. Har jag insett mer och mer. Jo, men han känns unik också. Han är inte alls särskilt lik Tancred eller Alexander. Nej, gud nej. Och inte alls lik... Alltså inte liksom... Om vi ser Cecile och Jessica, som är de två kvinnorna som har gett in sig i paladinsläggen, så är ju inte han lik någon av dem heller. Nej. Så att, ja, han är väldigt intressant. Lite Mikael-parallell, men mer... Vad säger man? Jag tycker bättre om Tristan än Mikael på ett sätt. Ja, de är också väldigt olika. Men han är inte lika miserabel som Mikael var. Nej, gud nej. Han bär sin misär mycket bättre. Ja, tack! Perfekt beskrivet. Det är nog det är lite svårt med Mikael i perioden. Mikael bär den inte. Han lägger ner ett badkar och badar i det, medan Tristan bara tycker att okej, okay, det här är livet. Jag får ja, allt är skit, men jag tänker ändå vara en riddare. Ja, för det är så man gör. Han är ju oändligt god. Och, ja, det kan vara en av de godaste personer vi sett på, förutom Mattias i hela Isfolkssagan hittills. Ja, det är en tävling med många deltagare som är väldigt goda, men han är en av de främsta. Ja. Men, ja, om vi börjar då här. Vi börjar i den yttersta misären på plott nummer 2, alltså, vilket är Hildegard och Marina. Och vi har förstått en Hildegard, jätteolyckligt gift, hennes man är en knöl som ligger med allt som rör sig. Och till råga på allt så är hon jätteallvarligt sjuk. Vad är hon sjuk i? Jag får ingen riktigt grepp om det. Hon sväller upp. Det är vattusoten. Så jag tänker att det är frikopplat. Vi har vattusoten som gör henne jättetjock. Ja. Och sen har vi den här jätteallvarliga sjukdomen som ingen rör på. Kanske cancer eller något? Eller? Ja, men blir man inte väldigt utmäglad av cancer? Ja, och det är hon ju inte. Nej, och... Jag vet. Men du upplever det som två sjukdomar? Jag upplever det som två sjukdomar. Ja, för hon blir ju bättre. Ja, vattusoten lyckas ju ändå Tristan få bukt med. Men... Jag blev faktiskt förvånad när hon dog. Jag bara, va? Ska inte hon bli bra? Ja, men lite så. Det kommer som en total chock. Så även fast det hela tiden pittat att hon är väldigt allvarligt sjuk. Man får inte reda på riktigt vad det är. Så att jag tar det inte riktigt på allvar just för att jag inte vet vad det är. Nej, och sen är allt jättejobbigt och det är de här vanliga otäcka människorna som inte är, som är ytliga och ja, som man känner allt för väl igen från böckerna men också kanske från vardagslivet. Ja, danska hovet och liksom ytliga människor är ju liksom, det är en kombination som aldrig går fel, men som sagt, du som säger, man känner igen det från det vanliga livet med de som bara bryr sig om sina egna nöjen. Men det räcker inte, vi behöver mera misär i början av boken. Ja, och hur gör vi mera misär? Ja, varför inte en pedofil? Åh, yay. Men det är uppenbarligen en bra grej att slänga in för att få ännu mer misär. För det blir ju verkligen rent överjävligt. Och så ligger vi till då. Fruktansvärt. Det är jättehemskt. Jag satt och hyperventilerade för att jag tyckte det var så jobbigt. För att vi har den här lilla Marina som visserligen är 13 men ser ut, beskrivs som om hon vore typ 6,5. Och jätterädd för sin egen skugga. Och så har vi den här då farbror Povle som smyger sig in i hennes rum och hotar henne med att om du berättar för någon så kommer jag säga till böden som dödar din mamma. Man bara, wow! Det är ju fullständigt vidrigt, men det slår mig att om många våldtäktsscener och sånt har känts onödiga hittills så känns ju det här som någonting som verkligen händer och någonting som är värt att prata om och använda som en plott, ett plottelement. Ja. Jag håller helt med dig. Jag störde mig inte alls på den här historien för den är så otroligt gripande och äkta beskrivet. Det är ingenting som bara, och så slänger vi in det, utan det här är ju liksom en uppbyggnad i en historia. Det får ta jättemycket plats. Det är ju hela första halvan av boken. Ja. Så den funkar jättebra, men det är en riktigt, riktigt hemsk att läsa om. Ja, det är tur att Tristan dyker upp relativt tidigt, för det hade kunnat bli... Ja, lika miserabelt som några böcker vi kommer till senare, som ännu värre. Ja, gud, ja, usch. Ja, men tack och lov i den här boken så finns ju Tristan. Och som jag sa tidigare så hjälper han ju Hildegard med att så här, få ner hennes vattusot så att hon, allt vatten försvinner i kroppen på henne och hon går ner i vikt och känner sig bättre på det sättet. Och
Han hjälper Marina att hitta nyckeln till hennes rum som kan låsa om sig så hon får vara i fred. Det tyckte jag var jättefint, den där med nyckeln. Ja, verkligen jättefint. Samt som jag känner så här, herregud, barnuppfostran på 1600-talet, gå och dränk dig. Men sen det här med hans brygd som han gör till Hildegard. Mm. Det kändes lite som att det kom från ingenstans, att vi, ja, vi såg inte honom direkt intressera sig för sådana färdigheter i någon tidigare bok. Nej, sist vi såg honom i Norge var han typ 15. Ja, så när lärde han sig allt det här? Nej, och hur kom man ihåg allting? Ja, det kändes väldigt slumpmässigt. Det här kommer inte gå något bra. Nej, men det går ju väldigt bra. Men för mig känns det som att man... Ja, men lite grann som, du vet, när Mattias dök upp i någon tidigare bok, bara så här, random Mattias gör en tre för att få ett, man ska få att isfolket faktiskt är med. Så slänger man in att, ja, men han kan lite om isfolkets hemliga recept för att få in isfolket, att få med själva känslan av isfolket. Ja. Ja, det är ingen jätteirriterande sak, så det kan vi leva med. Ja, och det gör ju jättefina grejer. Hildegard blir bättre och allting blir frid och fröjd och allting är bra. En liten glimma av hopp. Ja, och sen så går det till helvete igen. Men först, Mossman! Ja, Mossman! Och jag måste bara säga det, för kommandanten och livmedikus, de har listat ut att there is something rotten in the state of Denmark. Det är verkligen någonting ruttet i Danmark. Oh ja. Jag gillar den här uppbyggnaden av plottstämningen. För man bara såhär, men vilka är mossmännen? Finns de eller inte? Eller vad är det som händer? Väckte de rättiga tron? Vilka är de egentligen? Det är tur att den förra kungen inte har dött och att hans spöke inte springer omkring. För då hade vi trott att det här var Margits tolkning av Hamlet. Ja, faktiskt. Vilket hade varit jättekul i sig. Jag är ju vanvettigt förtjust i mossmän. Jag tycker mossmännen är jättebra. Det här är... Jag hade aldrig hört talas om innan jag läste den här boken. Nej. Men jag tycker att de är fantastiska skurkar. De är jätteobehagliga. Ja, jag håller med dig. För så här, de hör ju till mytologin på ett sätt. Men det blir så effektfullt för att man inte har hört om dem. De blir jävligt läskiga. När vi körde live i Svenska Isfolksföreningen förr i tiden, då var mossmän väldigt populära skurkar. Och väldigt bra plottelement. Min mest berömda skurkroll var mossmannen Tar. T-A-A-R. Gud vad läskigt. Som blev vida fruktad för alla sina upptåg. Läskiga upptåg? Ja, mycket läskiga upptåg. Inte värd att prata om den här podden. Jag blev faktiskt tvungen att ta bort en skildring av ett live som jag hade skrivit. Va? Jo, för att det var... De tyckte att det kunde ge fel bild av vad Svenska Isfolksföreningen sysslade med. Så att vi bestämde oss tillsammans att det var nog bra att inte ha det på nätet överhuvudtaget. Spexigt. När Svenska Isfolksföreningen kommer igång så får du, tycker jag, du får ta upp den rollen igen. Ja, det var nog faktiskt lite för sexigt den där live-rapporten, så att ja, det är en annan historia som vi inte ska ta upp här. Okej, annars tänkte jag fråga dig hur gör man en mossman sexig, men jag kom på att de beskrivs ju i boken som rätt erotiska varelser, så det funkar ju. Ja. Typ. Men, mossmännen, jag tycker de är jätteläskiga. Ja, det är definitivt. Och det är lite intressant när de springer runt och försöker så här ta reda på vad det är som händer, vilka det är som hotar och sådär. Och det slängs liksom ut i boken rätt tidigt som en tråd och sen försvinner den igen. Mm. Och sen de här två karaktärerna, kommandanten och livmedikus, som framstår som väldigt hyggliga individer vid det här hovet jämfört med de flesta andra vi har fått se. Ja, eller hur? Ja, så att de känns som bröderna duktiga där som försöker rädda kungariket. Ja, men de känns som genuint bra människor. Och jag blir lite sur av att de aldrig får några namn. Nej, de hamnar i samma fack som fogden. Ja, men kapten Dristig kunde vi ha ett namn på, min sann. Ja, men han var ju kapten Dristig. Han var ju fantastisk. Han var ju Norges hopp. Ja, herregud. Usch. Men sen blir det misär igen, för vi har Pablo Pool.
Ja, det här med nyckeln då. Kammarjungfrun blir upprörd att hon inte kan komma in och lägger beslag på nyckeln. Och då går dörren inte att låsa längre. Ja, och sen blir det jättemisär. Och vi får aldrig reda på riktigt vad som... Eller vi får inte reda på i det här vad som händer med Marina. Men det vi vet är att rum på morgonen, massa blod, Marina försvunnen. Ja, det här är ju deckarmysteriet. Här är ledtrådarna, vad hände? Mm, och det är jättespännande. Och här knyts ju plott ett ihop med plott två. För att kommendanten och livmedikus kommer på att alltså, den här flickan, hon är borta. Det kan ju vara att de här väckna av rätta tron som har tagit henne. Vad tror du om det, Tristan? Och de blir så här, oh my god, hur löser vi detta? Är det så? Jag tycker det är en väldigt snygg ihopknytning av de här plotterna. Det görs på ett väldigt bra sätt. Ja, Tristan bara ramlar in i det. Ja, och det är så snyggt att se hur han liksom växer i den här rollen. Att han bara säger, okej, nu litar alla på mig. Jag måste lösa det här. Men han, hur ska man säga? Ja, han hittar ju syftet med sitt liv lite grann. Han hittar mål och mening med någonting. Ja, men precis. Som han ju verkar ha saknat fram till det här ögonblicket. Ja. Ett sidospår bara. Han beskrivs ju som en av kungens drabanter. Men han är ju fortfarande markgreve. Ja, men det var väl Alexander också. Var Alexander drabant? Var inte han typ jättehögt uppsatt militärbefäl? Vad är en drabant egentligen? Jag vet inte. Nej, jag uppfattar det... drabant som någon som hänger med kungen. Ja, det är sant. Men jag tolkade mest när de var på den här... Ja, när Hildegard svimmade på balen. Och de bara så här... Jag finner mig inte beträtt. Visade någon som är så lågt i rang som kungens drabant. Jag reagerar på det. Jag bara, men alltså Tristan är ett högettan. Ja, fast hon var ju förstinna så hon stod väl ett snäpp över. Jag upplever att Alexander hade en liknande position medan Tancred mest ut och krigade hela tiden. Ja, det kanske är så att det... Alltså jag tänker mig att de automatiskt har en hög post på grund av att de är paladins. Men det kanske de inte har. Jag är lite för dåligt insatt i historia för att faktiskt ha koll på det här. Nej, jag upplever det som att han kan hänga vid hovet för att han är högadlig. Och... Att han har någon slags militär funktion också, men den är mer inriktad på att vakta där. Men han verkar inte ta order från kommandanten direkt, så att vad gör han egentligen? Han verkar kunna dra iväg till Gabriels hus lite då och då också och kolla läget. Ja, det verkar inte vara som en slags anställning, så att egentligen så... Ja, men det är som att han har en fin titel som drabant, men jag vet inte vad det... innebär. Enda gången vi får reda på någonting att han måste tillbaka till slottet innan kungen vaknar. Ja, han känns som en manlig hovdam. Ja, men lite så. Det kanske, drabant kanske är en form av hovman. Ja, om någon vet så berätta för oss. Jättegärna. Men, ja, Hildegards man, den jävla knölen, han dör. Han utmanar fel man på duell och strök med, men det är typ rätt irrelevant. Ja, han kände som att han inte hade långt kvar i historien hela tiden. Nej, han var bara inslängd som ett nödvändigt plottelement för att visa hur miserabel Hildegard och Marinas liv var. Jag undrade ju lite vad som hände med Reichenstein eller vad heter det där furstendömet som de kom ifrån. Ja, just det. För det verkar ingen bry sig om. De förlorade sin furste och han är ingen arvtagare. Så att... Men var inte han den yngre brorsan så att den äldre brorsan tog över? Ja, så kanske det var. Det kanske var därför han var vid det danska året. Ja, så då kanske de klarar sig. Ja, bra. Jag var orolig för Reichenstein. Jag kom inte ens ihåg om det hette så. Reichenstein prevails. Men vi måste klättra på taket ju. Jag tycker inte om att klättra på tak. Nej, det är ju inte Tristan heller. Nej. Men han gör det ändå. Det är jättemodigt gjort. Ja, riktigt bra skrivet också. Det är en så här... En läskig scen som när Hilde gick i skogen och man blir så ah, jag vill inte ramla ner från taket. Ja, men det är så. Man känner verkligen så här hur jobbigt det är att kravla med takpannan. Och jag kände bara så här att jag vill inte upp dit. Och att Marina lyckas ta sig dit är ju ett... stackarn. Usch. Ja, hon är ordentligt traumatiserad. Ja, herregud. Men han får ju ner henne i alla fall. Från taket. Ja, och är en riktig hjälte. Och sen gör hon någon form av utredning där och kommer fram till att det är farbror Povel. Ja, ja, men det var väl så. Var det de här två småflickorna, köksflickorna, som sa ja, att de hade varit med om liknande saker. Och de började kolla på vilka tjocka män med peruk befinner sig på slottet. Och så insåg de att då farbror Povel eller greve Ruckelberg
faktiskt låg till sängs. Ja, jag blev fascinerad om de faktiskt nämnde en annan fet gubbe som kunde vara misstänkt, men han låg inte till sängs, så att han fick inte vara med. Blev inte utredd. Ja, det är ju bra det, men usch, det är en riktigt läskig historia. Ja, verkligen. Och han har blivit stucken ordentligt, och Marina har riktigt slagits med honom. Ja, usch. Men i slutändan så får han aldrig någon straff. Vi får höra sen att han blir inte straffad, och det kommer ingenting om att han har dött av sina skador eller något sånt, utan han klarar sig helt ostraffad. Ja, han klarar sig, för de som jag minns, jag blev så arg när jag läste det, att domaren sa att, typ att ja, men det är sånt som händer, och det är sånt ävlingar sysslar med, och sen fick han typ gå. Ja, vi får inte ens veta att han är oförmögen att göra någonting liknande igen, eller att han har ångrat sig eller någonting, utan han är kvar ute och fortsätter. Ja, precis. Och det är ju ganska fruktansvärt. Ja, det spär ju på lite hela misärgrejen också. Det som händer sen i boken blir mycket värre, för man vet att ja, det här kanske fortsätter på någon annanstans. Ja, det har ju hänt liknande saker tidigare i sagan, där vi faktiskt har fått reda på en senare bok att personen i fråga har gått åt. Precis. Så det kanske fortfarande finns hopp om ett straff. Hoppas. Ja, dags att dra från slottet till Gabriels hus. Ja, Tristan tar med sig dem, både Hildegard och Marina, dit. Och det är ett fint förslag, lite sällskap till Tristan. De kommer bort från det ytliga hovet, Marina kommer bort från en jättejobbig miljö. Alltså det är ju jättebra, det här är ju liksom idyll. Alla vinner på det här förslaget. Jag gillar hundarna också, de får lite utrymme där. Och de tycker om Marina, hon tycker om dem. Ja, igen det här rätt. Det är mycket djur i de här böckerna också, och det tycker jag är väldigt fint. Ja, det kanske är att jag är relativt nybliven hundägare som gör att jag bryr mig så mycket om hundar i sagan nu. Jag tycker det är fint. Ja, men det är väldigt fint. Och just så här, det här stycket som är på Grabbels hus är väldigt fint skrivet och visar liksom hur bra den här vistelsen faktiskt gör allihopa. Ja, men det finns en skugga över det hela. Oh, det är ett jobbigt skugga. Ja, Marina väntar ju barn. Farbror Povels barn. Ah, jag vill inte. Åh, det är så jobbigt. Fantastiskt fruktansvärt. Och sen det här förslaget om att Tristan ska gifta sig med henne. Men då kommer det ju framstå som att han har varit på det här stackars barnet. Ja, precis. Hon är bara 13 år, så ingenting är bra. Men resonemanget ändå, det är bättre att hon är gift än att det ser ut som du har gift med ett barn. Eller, det är konstigt resonemang, men det är så jävla misärigt att de också säger så här, att vi kan inte säga att hon väntar barn. Nej, så hon vet ju ingenting. Nej, hon vet ingenting. Och det man måste nämna också, Marina är ju gravt traumatiserad fortfarande och vill absolut inte ha någonting med män att göra, eller typ med någon alls. Nej, det kan man ju förstå. Så det är ju så här, att de ändå inte säger någonting till henne, det är en väldigt delikat historia allting. Och jävligt jobbig. Men sen ändrar ju boken definitivt karaktär. Och det brukar ju de här böckerna göra. Men här är det verkligen bli full fart. Ja, definitivt. Och lite intressant. För hittills har det ju varit väldigt mycket så här. Den här plotten och den här findragna. Förutom misärgrejen. Så hade, och plotten, så har det varit den här findragna kärlekshistorien mellan Tristan och Hildegard. Ja. Och resten av isfolket har varit i skugga. Men... jag menar, kapitel 8, där får vi träffa Willem och Dominic och Ulf Hedin och Elisa och alla dem igen. Ja, vi är tillbaka i Gråsensholm, och det är alltid bra att komma tillbaka till Gråsensholm. Ja, för nu är det fest. Ja, men inte länge. Nej, för ja, alltså, Ulf Hedin ser ju inte ut som alla andra, och han har typ mördat sig genom halva Norge. Är det ju helt osannolikt att ingen har upptäckt att det finns en 2,10 lång massmördare. Precis. Som inte verkar leva dolt överhuvudtaget. Han är ju på festen. Och... ja, jag tänker bara att alla som är på i Gråsensholmssocken bara håller käften om det här. För de bara, alltså isfolket, de är typ bra människor. Säger de att han är bra, så är han säkert bra. Jag tycker ju, det är ju nästan oärligt mot den stackars sårenskrivaren. Ja... stacken, jag förstår att han blir irriterad när han får reda på att Ulfhedin har typ hållits på Gråstensholms i Gråstensholmssocken i typ ett halvår,
kanske det. Vi fick ju en förklaring här också på vad en sorgenskrivare är sen förra avsnittet. Ja, just det. Vad är det för någonting? Och en domare i princip, men även uppgifter som skulle falla under advokat och åklagare idag. Jaha. Jag förstod. Så att, ja, jag förstod skillnaden mellan en sorgenskrivare och en domare, men det verkar ju vara en domare i princip. Ja, ja, men det är ju logiskt, för jag menar, när Dag var sorgenskrivare i de tidigare böckerna satt ju han mycket till tings. Ja. Dömde i tvister. Exakt. Innan allt det hände har de ju skrivit brev till Tristan och sagt åt honom att komma. Mm. Men nu inser de att Ulvheden är i fara och det är lika bra att dra till Danmark istället. Ja, precis. Så de tycker Danmark. Ja. Mm. Och då är det ju bara Willem och Dominic och Ulvhedin som åker. Ja, det är ju det bästa. Ja, vi slipper Niklas som inte var så mycket karaktär innan. Det känns lite som ett rollspelsmöte där Niklas spelar inte var närvarande så han fick stanna i Norge. Ja, men eller hur? Ja, nu är det nytt äventyr här, men Niklas spelare kunde inte komma. Nej, och så bara, men ska vi ha med honom i bakgrunden? Nej, men det är inte så irrelevant ändå. Men vi kör utan, hur illa kan det bli? Ja, just det, så har vi den nya spelaren, han får spela Tristan. Men lite så. Ja, och så fick han en introduktion i början. Ja, men det skulle ju förklara det, för då är kommendanten och Liv Medicus, de är spelledarens karaktärer. De spelas inte av någon person som faktiskt, de har inte någon faktisk spelare. Så de är lite anonyma och är jätteduktiga på allt. Ja, men det händer saker på vägen till Danmark. Ja, för att de blir påhoppade. Ja, de har ju först maximal otur. Ja, just det, ja. Och lyckas, och det fattar jag inte riktigt hur de lyckas göra det, men det är väl en geografisk effekt. Ja, det fanns väl inte så många värdshus på den tiden. Nej, och sen måste de väl till kusten och därifrån kanske sorgenskrivaren kommer då, eller? Mm, jag tror det. Så, ja. Men där finns också rövare på värdshuset. Åh nej! Och de övermannar med lätthet sorgenskrivarens män som han väl hade med sig för att arrestera Ulvhedin då ifall han skulle stöta på honom. Ja, det är jätte... Alltså, han borde ju verkligen skaffa bättre män. Ja, eller var det fogden som skulle göra det? Jo, fogden var på väg till Gråsesholm och skulle göra det. Ja, och sorgenskrivaren hade bara ett par underlydande män. Ja, som ja, han var bara runt och gjorde sorgenskriva grejer kanske. Nej, sorgenskrivaren... Nej, han var på väg till Gråsesholm. Och skulle prata med dem om... Ja, just det, för fogden var där och upptäckte att Ulvheden hade dragit. Så var det. Precis. Så fogden skulle inte gripa utan sorgenskrivaren åkte till Gråsensholm för att kolla om det här stämde, om hans vänner hade ljugit för honom och hur han skulle gå vidare. Han hade ju med sig några män, men det var ju kanske inte så här biffiga män som kan gripa en mördare. Nej, det kanske var hans sekreterare och hans påklädare. Ja, men typ så. Jag hade problem med Ulvheden här i början. Oj, okej. För jag tyckte han var jättemässig, att han hade anpassat sig alldeles för mycket. Han satt och gullade med Jon där och protesterade inte mot någonting. Och det stod att han munhöggs med Willemo, men vi fick inget större exempel på det. Och han kändes jättetam. Men det kanske var just för att få den här effekten när han räddar sorgenskrivaren, för då blir han ju ganska läskig igen. Ja, jag tror det också. Jag tyckte tvärt emot att det var väldigt mysigt att se Ulvhedin så liksom så familjeaktig och så här gosa med sin son. Och jag var, åh vad fint, de är en lycklig familj. Jag vill se honom vild och hemsk. Ja, men det var förra boken. Nej, vi får se det lite här också. Och jag hoppas på mer efter den här boken. Men jag tänker så här, att just att vi fick se honom i familjeform, så här, familjeform. Det blir en stor kontrast innan han faktiskt tvingas lämna dem. För man vet att, oh shit, alltså, det här blir faktiskt jättejobbigt både för honom och för Elisa och familjen. Ja, stackarn. Ja. Men då får han mera chans att vara odjuret igen. Ja, och varför gör han med folk egentligen? Ja, men han har ju sina frysförmågor och sånt där. Och det funkar ju bra här. Det funkar jättebra här. Och sorgenskrivaren inser ju här att alltså, han är ju faktiskt ingen dålig människa. Nej, det var ju väldigt bekvämt. Och ja. En snabb upplösning av den plotten. Väldigt snabb upplösning, men den funkar. Jag köper den lösningen. Och sorgenskrivaren kände ju isfolksen innan. Så att jag kan ju tänka mig att han vill ju egentligen låta dem gå med det här. Så att det här var ju väldigt bekvämt för alla parter. Ja, och nu får han verkligen chansen till det, så att... Ja.
Ska bli intressant att se om vi får se honom igen faktiskt. Sorenskrivaren? Mm. Ja. Jag ska hålla ögonen öppna för honom. Det får du göra. Till Danmark. Ja, vi har mossmännen och ja, kort, de rotar runt och det händer saker. Och tuppar som töms på blod och massa grejer. Och det är den här, är mossmännen riktiga eller vad är det som händer? Jag sa vi han som ska ange dem. Precis, som dör en brutal och jobbig död. Ja, så de är överallt. De har ögon överallt. Ja, men det är lite läskigt. Den känslan det skapar så att det är liksom, det var inte så länge sedan där han skulle ange dem. De var typ ifrån en halvtimme och då han dö. Kan knappt en halvtimme. Ja. Den känslan skapar, den grejen skapar en väldigt så här otrygghet stämning när man läser. Mm. Och sen kommer vi till Gabriels hus. Ja, Hildegard blir jättesjuk. Hon är jättesjuk och det är bara sämre och sämre. Martinas graviditet fortgår och de vet inte de ska... det här är grejen de ska berätta för henne, att du kommer föda ett barn. De bara skjuter på det så långt det går. Så de bara, vi tar det sen. Ja. Och sen är det plötsligt sen. Ja, det fungerar ju också. Men först ska hjältarna komma dit. Ja, de dyker upp på Gabriels hus. Och det blir lite för en chock för säkert Tristan som inte har sett den drabbad innan. Nej, där tyckte jag det var en väldigt bra beskrivning av hans reaktion. Ja, och det gör ju väldigt så här. Det är en väldigt snygg beskrivning så här. Så här reagerar folk när de får se en drabbad. Till och med isfolket själva. Jag tycker de fungerar bättre som sällskap också utan Niklas. De har på något sätt tre tydliga funktioner här. Ja, faktiskt. Och alltså, Tristan är en mycket intressantare hangaround än vad Niklas någonsin var. Ja. Typ en människa, inte bara en pappfigur. Och sen ska väl då Ulf Hedins fader avslöjas. Ja. Och det är riktigt snyggt. Jag tror att jag hade fattat vid det här laget första gången jag läste boken. Jag fattade inte. Nej, då måste du bli riktigt chockad när de sa Gudrun Svartskogen. Jag blev jättechockad. Jag bara, wait, what? Och sen var jag tvungen typ att bläddra tillbaka och läsa flera gånger och spåra. Och bara sen, jo, det stämmer. För om Gudrun Svartskogen, hennes mamma, så är ju Tristan hans pappa. Ja. Men den såg jag inte komma alls. Det är en riktigt snygg rad där. Hur listade du ut det? Jag tyckte det var lite mycket. Varför skulle de åka just dit? Och det var så mycket där om Tristan och att han inte kunde få barn. Och ja, nej, jag kände... Jag vill minnas att jag kom på det innan, men det var ett tag sedan jag läste den boken första gången. Så att... ja, men det, och när, nu när du säger det, det är ju snyggt planterat på väldigt många sätt. Ja, och det är ett jättefint avslöjande. Ja, det är lite chockande. Och sen när han inser också att Paladin 1 är inte utdöd. Yay! Utan Redin kommer bli markgreve. Ja, han blir faktiskt, det är faktiskt jättekult. Ja. Men han är så här, okay, högsta adligheten i hela isfolket. Faktiskt. Ja, oh, herregud. Skicka honom som drabant till hovet. Alltså, det skulle ju inte vara någon som vågade gå i närheten av kungen. Ever igen. Inte ens kungen. Nej, kungen bara, alltså, det är lite jobbigt med att han går efter. Det är för din egen säkerhet. Alltså, jag vill inte vara säker längre. På riktigt. Åh. Ja, sen kommer kommandanten och hovmedikus till Gabriels hus. Ja, efter att de hade snackat upp med Tristan och letat Marina så säger de att men det är fortfarande en massa grejer som händer på slottet. Det är inte bra. Ja, de vet inte vem de kan lita på, men de vet att de kan lita på Tristan sedan deras äventyr tidigare. Precis, så att... ja, och det är en snygg plantering för där dyker den plotten upp igen. Ja, och så säger de hela tiden att Hildegard eller Bronislava då kommer att dö. Mm. Men jag trodde fortfarande inte på det, fast till och med den här gången jag läste boken. Men så här, det är ju klart att de kommer att rädda henne. Men nu, Niklas ska ju komma dit, det här kommer bli jättebra. Ja, men det sa vi bara för att göra henne glad. Va? Ja, men det kändes som att men folk dör inte. Någonting kommer hända, typ att det kommer inte vara så allvarligt eller någonting. Vad som helst, men så dör hon. Ja, vad är det för kärlekshistoria? En jättesorglig, och det är så här, jag kände bara, men kom igen för i helvete, inte som att Tristan inte haft djävulskap i sitt liv hittills, kan ta på någon lycklighet. Det är skönt att inte alla kärlekshistorier slutar lyckligt. Ja, fast det är lite el att det drabbar Tristan. Ja, det var jättetragiskt. Ja, usch,
Och sen till råga på allt så föder Marina sitt barn. Ja, oj, du hade något magproblem, men det är över nu. Katar, tack och lov, Ulve är din som bara, vi söver dig. Du minns ingenting av det här, Kat. Mm, bra tänkt. Vi tar det problemet sen en annan gång. Men det är så här, det låter som är väldigt hård, men det är, det är för att Marina är på gränsen till att bli helt käpprätt galen av allt hon har varit med om. Så att de gör ju det för hennes eget bästa, men det är så mycket känslor som händer på några sidor. Just Hildegard dör, Marina föder sitt barn, Tristan har hjärtesorg och har blivit far helt plötsligt i och med Ulf Hedins uppdykande. Så det är väldigt mycket som händer, väldigt mycket känslosorm. Ja, och allas krafter, eller Dominik och Villemos krafter är ju kvar. Niklas kraft var tydligen menad att bara hitta Ulf Hedin, för han är inte med här. Nej. Men Dominiks krafter speciellt som vanligt byter karaktär mellan böckerna. Jag är jättekränkt. Ja, nu har han nya krafter. Ja, vi tänker på samma sak, eller hur? Ja, dels hans gamla fråga om tankeläsning och sen där nu när han kan avgöra när folk ska dö eller inte. Ja, jag såg det blåaktiga ljuset runt henne. Man bara, wow! What? Man bara, say what? Så du kan typ se när folk ska dö och vilka som ska leva. Who died and made you god? Han verkar, inför varje bok så slår han på en tabell vilka tre krafter han har den här gången. Ja, men lite så. Det här är som ett, det är som ett jävla rollspel. Och Villemo känns ju som att hon har kraft kvar, men hon gör aldrig någonting riktigt. Nej, hennes... Och det är lite konstigt upplagt så här. Dominik bara, men visst ser hon överraskande ung ut? Och jag bara, va? Mm, är det... Ja. Så evig ungdom? Ja, vi vet att hon blev ett ung, men... Någonting mer, någonting annat. Mm. Vi återkommer till det snart. Oh, Gud. Men nu måste vi stoppa väktarna av den rätta tron. Tronen. Ja. Tillbaka till slottet. Nu jädrar, nu ska vi ner i källaren och vi ska hitta de här mossmännen eller kulten eller vad det nu än är. Och den här biten är ju det jag minns från boken. Det här är vad jag tror den här boken handlar om, men det här går ju blixtsnabbt. Ja, tack. För jag kände samma sak. Jag minns att den här mysteriet med kulten var typ, ja men alltså minst halva boken, men det är ju tvärtom. Ja, det var jättekort. Den är en fjärdedel i slutet. Knappens det. Men det är jättebra. Det är ner i källaren. Det är mystiskt. Det är jätteläskigt. Gud, jag tittar med över axeln nu när vi sitter här. Ja, vi hade den där angivaren också som berättade massa saker som de fick skicka iväg i den här vagnen. Han verkade klara sig. Ja, han verkade klara sig. Så mossmännens makt sträcker sig inte så värst långt ifrån platsen. Nej, och de var ju rätt effektiva på att hämta honom snabbt, ta honom så att det, han ju aldrig blir någon slags... Jag trodde faktiskt att han skulle gå åt på något sätt. Men han klarade sig, det var ju oväntat. Ja. Men scenen i källaren när de är ner och hittar de här grejerna och hittar de mystiska skriftspråkstavlorna och... Alltså, som sagt, jag sitter och kollar mig över axeln nu när vi poddar för de här stegen de hör liksom, att det är något som tassar i trappan. Och jag bara, nej, det är så jävla otäckt. Jag hade inte kunnat läsa den här boken när det var mörkt. Ja, det är jätteläskigt där. Och när någonting slår på luckan underifrån. Åh, Gud, det är jätteobehagligt. Och sen drar de slutsatsen att nu är det någon konstig kulle där ute en bit bort. Mm. Som vi får reda på nu ligger mitt i Köpenhamn. Typ, lite diskret. Ja. Och de har ju fått reda på att de vill ska offra någonting. Ja, så dit med massa soldater. Japp, äntligen är det någon som tänker att ta med soldater från första början. Ja, det är, och de är ju faktiskt övermäktiga kulten. Ja, skitbra. Och om sen så... det inte vore för mossmännen. För de finns ju faktiskt. Ja. Ah, nej. Och de är jätteläskiga. De är jätteläskiga. Och jättesnygga. Och här kändes ju faktiskt lite konstigt för att de får ju tag i Villemo. Mm. Och här är Villemo plötsligt, ja, den här kvinnan man måste rädda. Ja, damsel in distress. Ja, och det känns ju helt fel för Villemo. Ja, och dessutom hon har kommit ur jättemycket kniper innan på hur många olika sätt som helst. Vi har haft, som sagt, förfäderna räddade henne från en jävla kaparkapten i feber i blodet, men de kunde inte göra någonting för att rädda henne ur det här. Och hon kunde inte typ göra någonting eller känna någonting förutom att typ telepat säga, jag håller på att bli bortrövad här, kan ni komma med lite hjälp? Det verkar som att Villemosagan faktiskt är över, att den här boken inte ska räknas till den. Nej, jag tror det också.
För ja, Dominique, som sagt, massa kraft. Ulveden är ju jättemäktig här. Mm. Men hon kan ingenting. Nej, alltså hon fyller ju en jättebra funktion i liksom att vara den här voice of... Ja, men den som säger, så här måste vi göra, vi måste lösa det här. Och prata med Marina. Men när det väl gäller så är hon verkligen, har hon verkligen ingenting att tillföra. Förutom att hon typ finns där. Sen är väl poängen också att det var ju, de skulle hitta Ulveden för att han skulle lösa den här situationen. Och det gör han ju. Ja, men ändå. Som du säger, jag tycker inte det passar att Willem att bli damsel in distress. Nej, det känns helt fel faktiskt. Ja. Men, Ulveden, nu jädrar. Nu. Nu ska vi mana mossmän. Ja! Det är så jädra coolt. Herregud. Ja, eftersom jag inte hade berättat om mossmannen tar så har jag nog inte berättat den här historien. Så nu måste jag berätta den, annars kommer jag... Så att jag minns att jag har berättat den. För annars kommer jag berätta den i varenda avsnitt, tror jag. Jag arrangerade ett live då som hette... Det var väldigt pretentiöst. Det var när vi var i Slangen Säter och Margit var där. Oj! Uppe i fjällen då i Norge. Och så arrangerade en av dagarna då, där vi är där en vecka. Vi har 24 personer. Jädrar. Från Isfolksföreningen. Och jag har arrangerat live som hette Trots att de älskade varandra så mycket. Åh, vad misärigt. Ja, och jag hade lagt upp allting för att det här skulle bli liksom det sandemoiska slutet på Tarsagan. För jag hade varit den här mossmannen i massa live. Men nu var det jag som arrangerade också då, så att jag byggde allting för att det skulle bli en episk slutscen där isfolket skulle förlåta honom. Och han skulle bli god. Det skulle bli riktigt så här sandemoiskt slut. Och efter en massa turer så var de på den här heden och Tar var svag. Och att de hade möjligheten då, det var verkligen upplagt för att nu skulle de förlåta honom och visa liksom kärlek och så skulle han bli omvänd. Ja. Och så fort de insåg vad situationen var så var det minst tre av isfolket som hoppade fram och bara ha, vi manar ner honom i jorden! Ja! Ja, och så blev han nermanad i jorden istället. Det var inte så det skulle sluta, men det blev ganska bra ändå. Så han blev faktiskt nermanad då, men det är ju oklart vad som händer med mossmännen när de blir nermanade i jorden. Jag tänkte på det nu när jag slutade läsa. Att, jag menar, hade det bara varit så att, åh nej, de är under jord och de kunde liksom, han manar inte ner så djupt. Sådär, kändes som. Han manar ner dem lite extra i jorden, ja. Mm, men jag tolkar som att om det inte är någon som faktiskt får, som liksom, jag tänker att det är som att jordens yta, för dem ligger som en slags, alltså det ligger ett lås däröver. Om det inte är någon som uttalar de rätta orden och öppnar upp det här låset så kan de inte komma upp. Och när de är nermanade så stänger sig det här igen. Det är definitivt känslan man får. Mm. Där hade vi kunnat ha mossmän som gräver sig upp ur var och varannan busk. Och det vill vi inte ha. Ja, jag hoppas att vi får se mera mossmän i sagan. Det skulle vara roligt. Det hoppas jag med. De är otroligt fräcka. Och Ulvhedins manarförmåga är ju en av orsaken till att jag faktiskt inser när jag läser den här boken att ja, jag tycker faktiskt väldigt bra om honom. Han är en väldigt cool karaktär. Och det är för att han kan mana. Ja, det är tur att vi har den där professorn där som hade blivit medtvingad i kulten som kan förklara vad det är som händer. Ja, precis. Annars hade man bara stått och varit så här, vad händer? Ingen förstår någonting. Och någonstans mitt i den här vevan så erkänner Tristan Ulveden. Mm. Det tyckte jag blev lite torftigt nästan. Ja, och Ulveden visste om det. När berättade hon det för honom? Det var en väldigt bra fråga. Ja, för jag tänkte på det. Han bara, jag vet det redan. Jag bara, men typ, berättade om det i Norge? På vägen över till Danmark? Efter att man sett på Gabriels hus? När tog någon honom åt sidan och sa, du, by the way, det här är din far? Jag fick intryck av att han hade förstått det själv. Ja, så kanske det kan vara. För han är ju inte dum. Nej, det är han rakt inte. Men att de aldrig någonsin har pratat om det med honom verkar ju konstigt också. För han borde ha frågat. Ja, eller så har han bara inte frågat och bara ge blanka katten i allt som kallas familj. Alltså typ sin mor och sin far och sådär, men... Ja, men nu fick han en pappa. Ja. Riddarpappa. Jättefint. Det är faktiskt så här. Det gör det lite... Det känns som att Tristan behöver det. Och nu är förfäderna med helt plötsligt lite grann. Ja, nu... Ja, för de vill rädda Danmarks kung. För de vill inte att mossmännen ska
vara kungar i Danmark. Nej, alltså jag förstår principen med det är jättedåligt om mossmännen tar över Danmark. Men sen när blandas isfolket i världsliga grejer, det är så här, hade det hänt i Norge, jag hade varit helt okej med det. Men det här är ju på en värld, det här är på en nationell politisk nivå. Ja, jag skulle vara intresserad av att se hur Danmark hade sett ut styrt av mossmän. Hade de bytt ut hela befolkningen mot mossmän då, eller hade de styrt över människorna? Hur hade den tyska ockupationen av Danmark på 40-talet sett ut om Danmark hade varit styrt av mossmän? Tyska ockupationen hade nog inte hänt, för tyskarna hade bara gått in och bara nope, nope, here be monsters. Schleswig-Holstein hade tillhört Danmark. Here be monsters, ja verkligen. Alltså jag tror att de hade ju manat upp resten av mossmän, och sen hade ju människorna kanske fått finnas kvar som någon slags mat. Hade Danmark fått gå med i EU då? Jag vet inte riktigt, alltså då hade ju Danmark hade ju inte bränt så mycket grejer om mossmän hade funnits. För mossmän är ju jättestarka, och liksom arbetskraften hade varit fantastisk, och byggnaderna hade gjort i sten och... Ja, det kanske hade varit bra för Danmark. Jag tror det hade varit jättebra för Danmark. Ja, det känns ju som att förfäderna ingriper, att hela den här, att de har blivit utvalda för det här är för att mossmännen är övernaturliga och det behövs någonting övernaturligt för att bekämpa dem. Mm. Men ja, det är lite luddigt. För mig som inte hade, som hade glömt bort den där lilla detaljen med att det här är syftet att rädda Danmark, så blev det som en liten antiklimax för mig. Ja, lite grann. För att jag hade varit mer okej med att de där förfäderna ville att Ulfvidin skulle gå över för att de behövde en stark drabbad på sig sida för att möta framtida händelser, som till exempel mossmännen. Det kan ju hända att mossmännens övertagande av Danmark hade varit ett större hot. Att mossmännen har mer planer och att isfolket faktiskt måste bekämpa mossmän igen. Kan vara så. Så isfolket är självutnämnda mossmänsfiender. Mossmänsfiender, Här är lite mer smidiga lösningar också. Eftersom Ulfhedin hjälpte till då rädda Danmarks kung, så kan han få det här fribrevet. Norska myndigheter kan inte längre förfölja honom. Nope. Alla de där morden han gjorde, de är så här, det är bra. Det är lugnt. Så han kan åka hem och ha sitt fina liv. Och det är lite fint, men lite snopen lösning att det gick så bra att lösa. Ja, bra och fort. Var det någon som dog offstage i den här boken? Nej. Det är bra. Ja. Men nu föds den herrans massa ungar. Ja, alltså hela Skånegrenen, det här, ja men Tankreds syster Lene som varit helt borttappad. Ja. Eller nej, inte Tankreds syster, utan det blir Tristans syster. Just det. Lene. Som varit helt borttappad för att man inte fått någon bild av henne. Typ som, ja men typ som med Irmelin. Ja. Men vi gör en sväng till Skåne för att träffa Lene, för att berätta att ja men... Ja, min dotter växer jättemycket. Hon har fått en son som heter Wendel, så vi får träffa den gren igen. Lite återknytning till den svenska grenen förutom Mikaels familj. Wendel tror jag vi kommer att föra mer om. Kanske det, kanske. Och sen så, ja, Tengel den tredje, eller Tengel den unge, har ju gift sig nu och fått barn han också. Ja, som heter... Ja, vad heter han? Dan, eller hur? Ja, just det, Dan! Min favorit, han är faktiskt ganska rolig tycker jag. Ja, jag tycker om Dan. Ja, jag tycker också om Dan. Konstigt. Ja, det var nog mer unga här också. Jon är redan med i matchen. Ja, och just det. Och så har vi ju Marinas dotter då, Bronja. Just det. Och Marina och Tristan gifter sig då. Ja, efter 2 år så inser ju Tristan att Gabriels hus är kört. Så de flyttar till Norge och gifter sig. Och det är faktiskt väldigt fint. Det är väldigt fint slut för de båda. Ja, det här äktenskapet som kanske kommer att ha lite problem då, men de hittar hem. Ja, de hittar hem, och jag tror det är det bästa slut som någon av dem faktiskt hade kunnat få. Och Gabriels hus försvinner ur handlingen. Det känns jättetragiskt. Så det är ju det är inte att någon dör, men det vi säger ju farväl till Danmark här. Men hundarna kommer ju till Norge i alla fall. Ja, det gjorde de. Det är klart de gör. Ja. Ja, och sen kommer ju så här slutet som är... Väldigt mycket bäddning framåt. Väldigt mycket bäddning framåt. Jag tänkte jag skulle läsa det faktiskt. Gör det. En ny generation växte upp. Ungdomar som mer än tidigare medlemmar i isfolket sysselsatte sig med tanken på ett uppklarande. En forskare föddes i den generationen.
En som tog upp en annan tråd än den som förr varit vanligt. Vidare föddes en vars hela väsen var kärlek. Och en som sökte för djupt. Jag fick gåshud nu när du läste. Ja, det var verkligen allvetande berättaren, men det var bra. Jättebra. Så nu vill man ju läsa vidare. Ja, och det kommer vi ju göra. Och då kan vi kanske ta upp det här. Vi har ju fått en del, vi ställde ju en fråga i förra avsnittet huruvida vi skulle podda 2 veckor eller 3. Ja, det gjorde vi. Och vi har fått väldigt mycket åsikter om det. Vi har fått väldigt mycket åsikter och samtliga åsikter säger 2 veckor. Lämna oss inte utan podden så länge. Om de inte säger 1 vecka, men... 1 vecka kommer vi inte klara. Jag tror ju att de som svarade oss är ju de som gillar podden mest. Men vi har, om vi tittar på YouTube, väldigt tydliga siffror som ligger ute så alla kan se det här, att det är massor av folk som har sett första avsnittet och väldigt få som har sett det senaste avsnittet. Så att min uppfattning är fortfarande att folk inte hänger med. Men vi tänkte göra så här då, eftersom Anna är bortrest efter påsken och Gothcon avsnitt 17, så måste vi gå till 3 veckor där. Japp. Så vi kommer att gå till 3 veckor i några avsnitt där, och sen ska vi utvärdera det, hur vi ska göra. För att det känns viktigt att folk hinner läsa kapp och lyssna i kapp och inte hamnar efter. För att vi vill gärna ha den här interaktionen med er medan vi gör podden. Och det har vi ju, men den ökar inte. Vi får inte nya människor som kommer in och är i kapp. Nej, utan folk hittar en avsnitt och så börjar de läsa och så ja, halkar de efter. Och samtidigt vill vi ju inte heller att folk ska... Vi vill väldigt gärna göra den här testperioden, för vi vill väldigt gärna så här... Vi vill inte att folk glömmer bort oss om vi är borta för länge. Det hade varit hemskt. Nej, och det kanske händer. Man kanske tappar sammanhanget på 3 veckor. Så att vi testar det, eftersom vi måste testa det efter avsnitt 17. Precis, så efter påsk så blir det en testperiod. Och då vill vi jättegärna utvärdera skiten ur det och verkligen hänga med. Ja, vi kan göra det på 17, eller på 18, 19 och 20 kan vi göra. Det är perfekt. Och vi har ju även en gäst där i den vevan. Dum, dum, dum. Som ni kommer att få veta mer om. Det är spännande. Jag vill återigen påminna om påsken då, är vi på Gothcon i Göteborg och kommer att podda live. Ja. Då hoppas vi att någon är där och lyssnar på oss. Ja, det hoppas jag också, annars blir det jag och Dan och varsitt flak med energidryck. Det låter ganska roligt i och för sig. Det låter jätteroligt, men det är mycket roligare. Det är också väldigt roligt att vi har någon att interagera med, om ni har frågor som ni vill ställa och bara, så här, men ni har glömt det här. Vi kan ju sätta oss mitt i kafeterian och interagera med folk med tvång, vare sig de vill eller inte. Åh, herregud. Alltså, jag är i sig väldigt mycket på. Ja, nu tänkte jag att vi skulle prata lite om era synpunkter på den här boken. Då ska vi se. Ska jag börja läsa den första? Det kan du göra. Vi hade några frågor som vi ställde. Vi hade, vad tycker du om boken? Vilket är bokens bästa ögonblick? Vilken är din favoritkaraktär och varför? Och sedan slutningen, vad tyckte du om de utvalda stora uppdrag? Och första svaret är från Mamma Tova som skriver, mellanbra och ganska spännande bok. Sistan är ingen person jag känner starkt för. Jättesynd om Marina, och mossmännen är ju bara jättehemska. Bokens bästa ögonblick? Ja, det är många. Läskigheten med mossmännen när Ulverin räddar Sorenskriven. Villemos futtiga eldbollar. Men ja, de glömde vi nämna. Ja, just det, ja. Ja, de var ju ganska roliga faktiskt. Ja, där griper förfäderna in. Eller ja, Sol. Tengel vägrar, men Sol är beredd och stått tjänst med en futtig eldboll. För att visa att Villemos ska få visa att jag har faktiskt också krafter. Ja. Det är faktiskt en jättefin scen. Ja, tillbaka till Mamma Tova. Som skriver, vinner jag kanske Tristan och Marina på taket. Jag har inte höjdskräck men kan ändå känna av ångesten lite grann. Tycker beskrivningen av Marina är så bra och så levande. Hur hon sitter som paralyserad och stirrar ut i tomma intet. Mycket bra berättat. Favoritkaraktär? Ulfhedin är ju underbar. Och slutligen, utvalda stora uppdrag. Ja, mossmännen blir nästan för mycket. Det finns redan så mycket som är alldeles tillräckligt spännande. Man hinner knappt ta in mer. Och nu framkommer det att detta var Ulvens uppgift. Han är den enda som är stark med att bekämpa mossmännen. Och därför är Villemo, Niklas och Dominic utvalda. För att förbereda Ulven på sin uppgift. Ja. Nästa person är Heike. Vad tycker du om boken? Jag tycker om den. Den innehåller både spänning och sorg och tuffar på i jämn takt. Vilket är bokens bästa ögonblick?
Jag älskar scenerna där ömheten mellan Tristan och Hildegard kommer fram. En annan scen som är bra fast på ett hemskt sätt är när Tristan räddar Marina på taket. Vilken är din favoritkaraktär och varför? Först innan Hildegard får mina sympatier. Jag tycker så synd om henne och vill vara hennes vän. Det gör ont i mig att läsa om hennes ensamhet. Vad tycker hon om utvalda stora uppdrag? Jag tycker det är lite långsökt. Det måste alltså födas tre personer som får övernaturliga krafter för att det cirka 20 år senare ska födas en person som är för ondskefull för att kunna använda sina krafter rätt. Ytterligare 20 år senare ska de första tre omvända en ond för att han i sin tur ska kunna mana ner mossmännen i jorden. Händelsen är förvisso bra beskriven och det blir spännande, men jag står fast vid att det känns långsökt. Ja. Övriga tankar. Tristan försöker jämföra Marina med Sol eftersom Sol var i Marinas ålder när hon förförde Klaus. Vet alla vad som hände mellan Sol och Klaus? Så vet jag minns var en hemlighet som varken Sol eller Klaus talade om. Nej, jag vet inte. Jag har inget svar på den frågan. Om någon vet så berätta. Heike fortsätter. Alla vet att Marina utsatts för övergrepp. Alla vet att hon är gammal nog att bli gravid. Ändå dröjer det till sjätte månaden innan någon märker det. Det är jättemärkligt. Ja, ja, det var ganska märkligt. Det är märkligt. Vad är en sårenskrivare? Ja, det har vi faktiskt svarat på den här gången. Yes. Och varför är Tristan så avvikt inställd till Hedin? Han litar inte på något ögonblick. Jag får ingen förklaring till varför en ädlig Tristan beter sig så. Faderskapsfrågan kommer ju först senare, så det kan inte ha med det att göra. Jag tolkar det så här, att det här är första gången Tristan träffar på en drabbad. Ja, det är väl Ja. Och han har ju växt upp i skyddade Gabriels hus i Danmark. Inte haft så mycket kontakt med resten av familjen som ändå levt med förbannelsen på ett konkret sätt. Så att jag tror helt enkelt han är bara så här. Vad var det här som kom in i mitt hus? Vem är detta? Och visst han är i familj, men hur ser han ut? Ja, det kan jag köpa. Ja. Du fick lite norska här idag. Jaha, fick jag det? Jaja. Ja. Silja Angrimsdotter skriver på svaret, vad tycker du om boken? Att den är ganska välskriven. Men inte bland mina favoriter. Det som att Marina blir utsatt för är helt förfärligt. Vilket jävligt kryp som gör något som ett oskyldigt barn. Usch. Bokens bästa ögonblick måste vara när Ulf Hedin räddar Sörenskriven från rövarna och visar hur mycket han har ändrat sig. Det är också en del fina stunder med Tristan och Hildegard, eller Bronislava. Men... De här namnämningarna som Margit är så förtjust i, de driver mig nästan till vansinne. Ja, just ja. För Hildegard hette ju inte Hildegard utan Bronislava, som namnet ändras efter Hanna. Oj, det kommer en episk namnändring i Ljusets rike. Jag hoppas vi får podcast om Ljusets rike. För då kommer jag bli galen på den namnändringen. Ja, du kommer få medhåll av mig på den namnändringen. Ja, den är sänkt. Ja, favoritkaraktär är varför? Silja Angens att det fortsätter. Ulf Hedin tror jag. Otämd och vild. Otämd och vild, full av humor. Tristan är också fin, han påminner mig en del av Mikael. Men jag... Ja, det är lite mot hans karaktär, det sättet han reagerar på sin son. Ah, ja. Tristan verkar som en varm förståelse, men när det gäller Ulf Hedin så är jag ganska fördomsfull. Ja, det är definitivt. Men Ulf Hedin sticker också ut och som sagt lep i det lilla skyddade Danmark utan för resten av familjen. Jag kan förstå det. Nåväl, vi fortsätter. Silja Angrimsdotter skriver vidare på frågan. Vad tycker du om de utvalda stora uppdrag? Uppdraget är spännande läsning. Men isfolkets förfäder måste sannolikt vara förseende. För det går ju väldigt lång tid för att se kattögda bli födda till den egentliga uppgörelsen mot mossmännen. Och Ulverin måste kanske också vara utvald i tillägg till att vara drabbad. Jag vet inte om det står något om det, men tanken har slått mig. Hur skulle han annars ha alla de rätta egenskaperna för att hamna upp med... för att hantera mossmännen? Jag ställer mig lite undrande till hela det här. Det här är ju en jättelång plott som har började för massor av böcker sedan. Mm. Men vem sjutton är det som ligger bakom? Alltså det känns som Tengel den gode gjorde den här bonusförbannelsen för de utvalda. Men det känns inte som han styr den. Nej. Alltså det här känns som att det bara händer för att det är ödet på något sätt. Ja, men lite rollspelsgrejen bara, vi ska ha... The prophecy! Ja, och så slog de en tärning och bara, vi ska ha tre utvalda. Och vem vill hantera en av dem? Det blev Sol, du får ta Villemo. Det är väldigt... Ja, vi kanske inte ska syna det för mycket, men det är ju faktiskt en väldigt bra historia. Det är en jättebra historia, men ibland så är det lite
tänker man på det på lång sikt så blir det lite konstigt, men det finns säkert någon större betydelse bakom detta. Och som de där sista raderna i boken sa också, att nu är den avslutad. Mm. Och det här är ju faktiskt en brytpunkt. Ja. För nu har vi haft Villemo-sagan så länge, så att nu kommer det hända helt andra saker i serien. Ja! Som når sin kulmen i bok 17, live i Göteborg. Åh, gud, det kommer bli jättekul. Den sista riddaren var faktiskt fantastiskt felfri. Mm. Men det är ett stort fel. Ja, det var lite om Tristan tyckte att hon hette Bronislav eller Hildegard, men det kändes som en väldigt liten grej. Nej, det var ju inte det. Eller? Nej. Ja, när han smekte hennes kind två gånger. Precis. Och jag stör mig på det, för jag minns att jag läste den första gången, jag bara, men det här har han ju gjort innan. När han säger att han smekte hennes kind som han aldrig gjort förr, och jag bara, fast gjorde han för bara några sidor sen. På riktigt. Oj, ja, det där är otroligt svårt att skriva rätt som författare. Just hur folk står och sitter och vart de är vända och att karaktärer vänder sig om två gånger och sånt där. Det är fantastiskt lätt att få in i böcker. Så att jag förlåter Margit här. Jag måste också komma ihåg den här enorma takten hon skrev de här böckerna i. Ja, men förlåter vi Margit nästa när åldrarna blandar ihop sig? Ja, hon missar på två år. Mm. Tristan är 38 när han blir farfar, men han säger 36. Ja. Så det är lite slarvigt, men ja. Ja, det är inte som att det är 10 år, så att okej, vi förlåter. Mm, jag kan köpa det. Och det var alla fel i den här boken. Ja, överraskande felfri. Väldigt lite fel. Vi vill ha fler betyg på Isfolksforumet. Ni kan gå till isfolket.se och klicka på forum och gå in och betygsätta alla böcker. Och vi vill också ha fler fel och missar från böcker som vi kommer upp till. Så att om ni har läst dem och är någonting som stör er, så skriv det också på forumet. Vi vill ha fler iTunes-recensioner. Ja! Ja, gå in på iTunes och recensera oss. Och om ni tycker att ljudet var dåligt, så berätta vilket avsnitt det var. Ja, det blir jag jättetacksam åtgärdare. För. Ja, det var nog allt idag, om inte du har något mer. Nej, ingenting alls. Vart kan man hitta mer av dig då? Jo, jag gör ju några andra podcaster. En om Game of Thrones, Game of Thrones Chat. Jag gör en om antik historia, fast nu har den börjat handla lite om... Nej, den handlar fortfarande om antik historia. Den kommer handla lite om Stockholms blodbad snart också. Mm. Och Spartaner. Fan of History heter den. Jag gör en podcast om Magic the Gathering, spelet. Den 28 februari, på 30-årsdagen av mordet på Olof Palme, så kommer jag att släppa det första, andra och tredje avsnittet planerade av en ny podcast som heter Palmemordet. Woo! För det är ju världens största kriminalgåta faktiskt. Som inte är löst. Nej, 30 år senare, fortfarande olöst. Och så finns jag på Twitter som Dan Horning och på Facebook som Dan Hörning. Vad kan lyssnarna hitta mer av dig, Anna? Ja, jag finns också på Twitter under Anna Seras. Jag finns även på Facebook, där är en Facebook-sida som heter Setsuna Seras. Den får man jättegärna gå in och följa. Där skriver jag om allt möjligt och postar roliga länkar. Sen har jag en blogg också som heter setsunaseras.blogspot.se som man jättegärna får gå in och läsa på. Och sen vill jag även slå ett slag för er som lyssnar på det här via iTunes och hittat ut via YouTube också. Ni får jättegärna gå in på Facebook och gilla vår Facebook-sida. Ja, och prenumerera på YouTube-kanal Margit Sandemo SC. Woohoo! Det är inte bara podden som ligger där faktiskt. Det finns lite andra grejer också. Det är jättemycket spännande. Så kanske jag ska filma lite på Gotcon också. Ja, filma allt! Ja! Mm, det blir bra. Men då säger vi väl hej då, Dan. Ja, sen är det dags för Vinden från Öster, om jag minns rätt. Och nu gräver vi djupt ner i isfolkets förflutna. Det här kommer bli bra. Öster, vad ligger österut? Hav. Thank you.
the past.